Har du undrat hur så många har råd att åka på utlandssemester långt bort? Sanningen är att du kan få 2 veckor i Thailand till samma pris som de flesta charterbolagen tar för 1 vecka på någon av Kanarieöarna. Vill du veta hur? Kolla vidare. Var beredd på att du måste lägga ner lite tid och söka på nätet efter flygbiljetter, hotell och annan information. Var också beredd på att de allra billigaste flygbiljetterna kan innebära att du får byta flyg. Åker du långt och köper de allra billigaste biljetterna så kan det vara mer än ett byte med långa väntetider. Börja med att bestämma vart du vill åka. Sök sedan efter forum eller annan information om ditt resmål. Här kan du få tips om boenden, alternativa orter eller andra tips som kan vara användbara på resan. Gå sedan in på skyscanner.se för att hitta flygbiljetter. Skyscanner är en sajt där alla resebolag slåss om att få oss som kunder och i många fall är det billigare att boka flygbiljetter genom att först söka på Skyscanner och gå därifrån till resebolagets sajt. För att hitta hotell eller annat boende går du in på booking.com. Här kan du hitta boenden över hela världen, allt från en säng i en sovsal till 5-stjärniga lyxhotell. Innan du bokar, sök efter recensioner på det flygbolag och det hotell du har tänkt att boka. I vissa fall kanske inte det allra billigaste alternativet är det bästa. Kolla också upp vilka alternativ som finns för transport från flygplatsen till ditt hotell. Det gör du enklast genom att googla med sökorden taxi from och sedan flygplatsens namn. Har du några andra förslag på hur man kan hitta billiga utlandsresor? Kommentera gärna här under. Gillar du videon, klicka tummen upp. Gillar du inte den, klicka tummen ner. Alla reaktioner är välkomna. Vill du se fler filmer från mig? Prenumerera. Det kommer mera.